Du har sagt kanske i någon intervju att Måns var snygg och fick ligga med alla tjejer, ja, och du var ful och finnig med glasögon. Exakt, så var det. Var det så? Oh ja, det är ju sån efterhandskonstruktion. Vad menar du? Du låg ju överallt. Och jag var verkligen, eller visst håller du med mig? Jag håller med dig, Felix. Ja, bra, tack. Det är ingen småsyskons fantasier om äldre syskon. Jag hade ju hur mycket fina som helst också. Nej, men snälla. Det hade du visst det. Moa, det känns inte på, nej, men det hade du inte, Måns. Nej. Nej. Du vet ju inte vad finnar är. Jag längtar tillbaka till många frågor och det jag har sett också av invandrings- och integrationspolitik och allt vad det är. Det är klart att då längtar man att sätta tänderna in och sånt. Dessutom är det ett nytt läge. Det är en ny partiledare, det är en ny politisk situation. Det är en väldigt viktigt läge för Sverige som land. Det är en obotlig sjukdom där man blir sämre. Mm. Så är det. Alltså varje dag är ett minne. Innan så såg man att det var vardagar. Man gick till jobbet och man kom hem och lagade mat. Och ibland klagar man för att det inte var så kul som man hade önskat och sådär. Ja, men varje dag får se ett minne. If the fish swam out of the ocean and grew legs and started walking, and the apes climbed out from the trees and grew tall and started talking, and the stars fell out of the skies. Får jag stoppa dig? Ja. Kan du sjunga på indiska lite grann, eller indisk sångstil? Manu puga jada le da mududa padi kadalennu levanda niram. Nu skär vi i den här levern här och sen ser vi plötsligt, titta i här. Fett lever. Drar man i det här så ser man att det rinner upp fett så här. Och så här hemskt ser det faktiskt ut. När man klämmer så här så ser det här är alltså fett lever. Sabe ella que su mamá pide en Suecia. No es posible decir la verdad. ¿Por qué? Mi hija hice la escuela. Y la escuela tienes muchos amigos y no puede le decir que tu madre está pidiendo la calle, no. Är det speciella affärer som jobbar med det här eller privatpersoner som sitter och jobbar med det? Det är privatpersoner som har gjort det till affärer. Uh-huh. Så att nu har det blivit en affärsrörelse, så det finns ett antal av de här. Vad kostar en sån här dryck? För just den här så har jag betalat mellan runt 15 000, tror jag. Aha. Men det var mer när jag fyllde 16 så började jag jobba på en karaokebar. Och då för att orka med det schemat som jag hade då, för det var väldigt sena nätter och tidigt morgon skulle man till skolan och så vidare. Och mycket skit man fick ta liksom. Så då blev det att jag drack nästan varje kväll. Man går tillbaka till att du sen blev också mobbare. Mm. Kunde du känna igen, kan du komma ihåg den här känslan av att du också själv tittade på svagheter där du kunde komma in och mobba? Alltså varenda människa har flexibiliteten att bli hur brutal och våldsam som helst, tror jag. Det är ju det alltså. För att när jag mobbade, jag tror inte barn tänker på konsekvenserna av att de mobbar. Mm. Alltså det är bara någonting som sker automatiskt någonstans. Och jag tror att det fanns så mycket hämndkänslor hos mig. Sverigedemokraterna ligger här nu, då glömde de. Ja, alltså det gör jag inte. Alltså jag tror att man i alla delar får lägga dem. Det är ett konservativt högerparti. Nej, det är ett högerextremt parti. Högerparti. Ja, det är ett högerextremt parti. Högerextremt parti. Okej, varsågod Jimmy Åker. Jag kan börja med att hämnas då, så jag kan flytta bort Miljöpartiet hit. För att det är ett vänsterextremt parti. Är det en hämnas eller är det så du tycker? Mm. Några många, många favoriter faktiskt under den här säsongen. Och ni kan se våra repriser eller våra favoriter som vi har plockat ut som börjar faktiskt efter det här programmet redan på måndag.